Hallå! Vad kissar du mer? Vad fan, jag måste sluta med det. Att varför kissar vi? Jag vet inte om jag kissar, men vad fan, alltså jag vet ju bara kissar här i världen. Du vill åka? Kissar. Alltså jag har fett mycket att Vi har dubbelinlägg, vi gör om. Alltså dubbelinlägg att jag gör också dubbel samtidigt. Ja, fan. Alltså jag har fett mycket tråkigt alltså. Ni får inte mobba mig nu. Vi ska gå och köpa det. Inte nu. Eller Om 4,5 timmar. ja, men det är snart. Om 1,5 timme så ska vi gå ut och ha fett kul. Och göra ingenting. Utan. Ja just det, vi ska göra video utomhus. Ja, men vi ska göra på vägen Till utomhus. till buss. Ja, just det, vi ska gå... Till buss, vi ska till Men håller vi kan väl gå till Nordfället också och betala för buss? Vadå? Nordfället. Jo, Ja. men har du inte ska jag säga? Var det körbaben? Alltså, snälla kan någon tipsa om vad man kan göra när man har fett mycket tråkigt? I'm begging you! Okej, jag är inte dopingska. Let's go. Jag kommer från Kanada. Ja, vi kör på musik här. Hälsa. Va? Puss. Okej, men ja. Alltså, Pontus ligger och sover. Han var fett trött. Ja, men vi kör på så här. Vi ska dygna. Kolla här. Tjo! Och vi sitter och pratar här också. Ja. Okej, och bakis jag skiter ut halsen, alltså jag är verkligen förkyld att jag var väldigt förkyld. Nu känner vi på det här, jag var fett taggad som jag var. Okej. Amanda, vad kan man berätta som är fett intressant? Okej. Det var någon jäkla hora. Jag ska inte använda det ordet för det är fett taskigt. Som typ kommenterade min... Vad fan? Man ser inte så stort. Som typ kommenterade min blogg. Så typ kommenterade typ... Hon skrev typ att jag var tjock, men det är jag inte. Jag kan... Eller jag tycker inte att jag är tjock. Det är faktiskt... Är inte tjock. I promise, I'm not fat. Men i alla fall, jag kan berätta för dig. Jag kan berätta för dig att jag var inte så riktigt taskig, för att jag kan bli mycket värre. Och hon var också taskig, så vi båda var jävligt taskiga. Så det var inte bara mitt fel, och du behöver inte kalla mig tjock, för hon var verkligen tjock. Alltså det spelar ingen roll om man är tjock eller smal, men alltså, det var inte det jag syftade på. Men alltså så kan jag säga vad som helst. Liksom, vad som helst. Precis vad som helst. Alltså jag... Men som sagt, att lägga sig i något annans problem är också lite fegt. Alltså, man ska inte välja sida, för det är bara fegt. Man bara visar någonting. Ja, jag kommer inte ihåg vad jag ska säga. Ja. Men lägg inte i andras problem. För då kommer det bli ett problem för dig, okej? Du kan spåra din IP. Ja. Alla addar min Facebook är med.
Ja, det gör ni. Ja, senare så ska vi gå ut och typ... Okej, jag är redan bättre. Det är tråkigt. Dö. Okej. Och om Moa, om du ser det här, den här videon som jag kommer länka till dig sen, så ska du bara veta att jag leker lite cool på data, okej? Vi kan mötas IRL, så ska det säga mycket jag vågar säga som inte du kommer våga säga. Jag tror inte du kommer våga slå mig i magen, okej? Eller pannbenet. Oj, den här videon blir lite lång, men det skjuter jag fullständigt i. Jag har fett tråkigt. Tell me something I can do. Många du får fixa min här lite. Va? Oh. I drop in the ocean. When we might end up together, it's like wishing for rain. I stand in the desert, holding you closer than most. You're on my head. Don't wanna waste the weekend if you don't love me, pretend. Jag vaknar klockan 5, slår solen går ner igen. Jag har ingen minne från igår, eller hur jag tog mig hem. Jag har packat upp igen, ja. Jag har ingen kontroll. Men det är okej att spåra ur och rensa huvudet på mål. Okej, det är alltid likadant, samma gamla visar när jag går nu. Flyger högt men jag landar så dåligt. Däckar i glädje, svävar på mål. Bestämt när för gott, måste bort därifrån, flyga bort. Okej, på bloggen och skriver det finansierat. Grabbar, allting var ju enklare då. Men ingenting kan bli vad det var. Man säger att tiden är förbi, snart är det för sent. Livet det går fort och det är svårt att hinna med. Men vi kanske kommer sent. En juldag är lugn, kanske ölen kommer tas på din djupa stund. Kanske fortfarande kommer försvinna i din blick. Drömma om den framtid som vi aldrig fick. Och vi kanske skriker för musiken. Trots alla strapaserna i livet kommer fram till att vi trivs. Hur på lätt och full. Om vi kanske lämnar spår hem parallellt genom snön. Som ändå blåser bort efter ett halvt andetag. Och vi säger det var uppenbart att det aldrig var du och jag. Så låt mig bara säga känna när vi syns. Slipper känna spridande för vi tider. Kanske vår historia en fjäril på nål. Vacker att titta på men vingar som inte slår. Jag gick i ett parti idag. Som en gång var min hela värld. Allting var ju enklare då. Men ingenting kan bli vad det var.
starta. Vissa dagar så kan jag sakna tryggheten från gamla dagar, men det finns inget som kan få dem tillbaka. Vi går gick på mammas gata. Vissa dagar så kan jag sakna tryggheten från gamla dagar, men det finns inget som kan få dem tillbaka. Ibland vill jag återvända, men det finns ett litet dilemma. Det känns som skorna börjar klämma. Jag gör det till i videolägg sen för jag orkar inte.